Regeringen har lagt fram ett nytt lagförslag för spelmarknaden. Och med den nya spellagen så hoppas de att komma åt problemet med matchfixning som har ökat de senaste åren och att spelberoendet ska minska. Och dessutom så ska det införas ett licenssystem på spelmarknaden är det tänkt. Vi säger välkommen och god morgon till Riksidrottsförbundets ordförande Björn Eriksson. Tackar, tackar. God morgon. Jublar du över det här förslaget? Jag jublar och sen är jag irriterad på några saker. Okej, det är en bra kombination när det brukar vara så. Jag kommer till Björn Eriksson, men då benar vi ut det här. Vad är det du inte gillar? Det jag inte gillar, jag gillar att det införs ett straff för matchfixing, detta gissel. Men jag tycker det är dåligt att man inte klart säger att man ska inte få spela på låga divisioner, på hörner och röda kort. För jag vet, liksom många med mig, att det införs porten till kriminalitet. Nu säger man, det ska myndigheten klara ut. Jag tycker politiken ska säga, håller man på med sånt är man inte välkommen till det här landet. Det är ett sånt där jag är irriterad. Mm. Och varför tror du att man inte gick hela vägen? Därför att spelbolagen ägnar oerhört stor uppmärksamhet att behålla de här spelen, för de menar att det är inkörsport till framtida spel. Mm. Men vi vet ju att det är där man fifflar. Där är inga kameror, där är inga journalister, det är låga löner, kanske inga alls. Det som gjort. Och vi har lärt oss att ekonomisk kriminalitet det kommer där staten är svag. Mm. Och därför borde man vara tydlig på det här området. Och förlängningen då förstöra sporten för så många ungdomar? Ja, det är ju det stora problemet. Va? Mm. Sen gillar jag att det är ett licenssystem, det ska jag inte säga annat. Men jag tycker samtidigt också, vi får hålla på med bingo, den är skattefri. Det är vi glad för. Men ni vet ju hur de där ringarna ser ut, som man säger, köp en lott. Mm. Det finns något som heter digital utveckling också. Mm. Och då vill vi att vi ska få utveckla vår bingo även digitalt. Och där svajar man på målet. Det gillar jag inte. Man lovar utredare, så jag har inte helt gett upp, men vi kan inte hoppa runt och amputera ena benet om vi ska ha en idrottsrörelse som lever lite grann på det gamla klassiska bingon. Och sen finns det ett spår som jag tycker är väldigt intressant om man ser till oss människor, det är att man vill minska spelberoendet. På vilket sätt väntas det ske med den här nya spellagen? Fördelen med licenssystemet är att de kommer in och du kan ställa upp villkor. Och då kan du ju ha villkor kring morötter och allt möjligt annat. Det tycker jag är bra. Mm. Men det är ungefär samma skäl jag tycker om att man får spela på spelobjekt som inte har att göra med det grundläggande spelet utan sidoeffekter. Du kan inte kicka bollen över sidlinjen. Du får 5 000. Mm. Och så spelar man på division 4 och sånt där. Det är där någonstans man skulle gått längre och varit tydligare. Men det här med spelberoende, tror du att de här åtgärderna ändå kan komma till bukt med det spelberoende som finns? För vi har märkt att det finns ju såna här, det är väldigt många nu mer som söker hjälp till och med. Nej, det kommer man inte att göra, för spel är en drift, precis som narkotikaberoende och allt möjligt annat. Jag tror att det kan ett steg åt rätt håll, men tyvärr tror jag att spelmissbruk är ett område som hela tiden finns när vi talar spel. Men det hade varit ännu värre om man fortsatt med ett sjunkande system med en massa bolag utomlands och en massa banditer som satt i Kina och alla möjliga andra platser och kunde jobba utanför systemet. Så det är rätt att fösa in dem i follan, tycker jag. Mm. Rent generellt, borde svenskarna spela mindre? Svar ja. Och ska man spela, använd gärna idrottens egen spelidé. Bingo, säger jag. Vad spelar du själv? Jag är dålig, för jag tycker nämligen spel är lite tråkigt. Så när jag är ute med hustrun så har jag med mig en 100-lapp. Och sen funderar jag på när det är slut med den. Så jag är glad att jag inte är drabbad av basilen, men jag ser mycket elände. Så jag tycker det är en viktig fråga för idrotten att vara tydlig. Mm. Men det är också en av förslagen att man ska sätta en maxgräns. Yep. Det finns mycket bra, och där är det ett bra exempel. Men är de inte med i licenssystemet, då kan vi sätta upp vilka krav som helst. Därför är det bra att fösa in dem i follan. Mm. Så långt tycker jag är en bra initiativ. En bra start, om jag tolkar dig rätt, i alla fall. Omröstning beräknas ske i riksdagen i juni, och eftersom de flesta partier verkar vara eniga om att någonting måste göras, så kan vi vänta oss att lagen träder i kraft vid årsskiftet. Det kan vi göra, och jag får väl säga också att man behåller skattefriheten för oss ideella, Röda Korset, idrott och sånt här. Det är naturligtvis mycket tacknämligt. Du sa att du var en dålig spelare, det är jag också. Jag har varit i Las Vegas en gång och spelade knappt bort någonting, för att jag kände bara, nej, det här är inte jag. Nej, men jag fick gratis frukost där när jag var där, så på det sättet kunde det ju vara trevligt. Men man kan jag spelar få inte. Bra hotelldeals faktiskt, för att de tror att man ska spela bort pengar. Tack så jättemycket för att du kom hit.